Tja igen! Dags att ta tag i VR:en. Nu har det gått fan över en månad sedan jag höll på med den där sist. Och nu har jag kommit till den punkten. Jag ska ta tag i VR-partiet. Ja, som sagt, jag har ju tagit ur motorn och tagit isär allting. Som ni kan se här ligger massor med saker och blocket är, ja, det står där. Men, då är det så här. Jag tror att det kommer bli en fler avsnitt gällande det här VR-partiet för att jag har insett att jag måste ha rätt verktyg för att kunna ta tag och operera den här rackaren. Så jag tänkte till att börja med tillverka en fixtur, tror jag det kallas, för att kunna ställa in nolläget på den här sen när jag har bytt vevstakslagret. Så jag tänkte så här, jag börjar nog med den först. Jag börjar med fixturen. Nu när jag har VR-partiet löst så här så kan jag utgå ifrån det och tillverka min fixtur så att VR-partiet passar i den. Så vi kör den biten först. Och så får vi se hur den resan går. Häng på och kolla nu, får vi se vad ni tycker och om jag lyckas eller inte. Vi kör. Då så. Då är det så här att jag tänkte börja med att tillverka en fixtur för att kunna ställa in nolläget sen när jag har bytt vevstakslagret och tappen här. Så, och den kommer ju fungera som så, och det har säkert folk sett som kan det här. Att jag har införskaffat två indikatorklockor. Ser ut sådär. Som ska sitta på vardera sida. Och mäta av nollpunkterna på veveaxeln här. Den måste ju liksom ligga i en spikrak linje på båda sidor. Så nu tänkte jag till att sätta fart och tillverka den rackaren. Får vi se hur den blir. Och jag har även fler saker som måste göras. Men jag börjar med den här biten först. Så jag har tagit fram 12 mm plåt. Och sen en längd med 10 mm stål som jag ska slipa av och kapa till i önskade bitar som jag behöver för att bygga den här lilla fixturen. Så jag skippar skitsnacket nu och kör igång istället. Så häng med, vi kör. Thank you.
Lustigt hur man kan trolla till det med videos. Oj, vänta, sorry. Jag har slitit fan i 3-4 dagar med de här verktygen jag behöver ha för att kunna fullborda den här jäkla vevhus- eller vevpartisrenoveringen. Och nu är jag nog klar och jag är redo att sätta igång och ja, hugga i det här. Så här blev alltså innan jag kommer inte börja och riva i V-partiet den här episoden. Det får bli nästa gång. Som sagt, jag har kämpat på här. Men hur, så här blev i varje fall resultatet. Så först och främst så har jag det här truing stand, som det kallas för på engelska. Jag vet inte hur man ska översätta det till svenska, men det är hur som helst ett centrerings mätningsverktyg för att centrera vevaxeln. Och det är på det viset jag kan se hur ojämnt det är eller ocentrerat det är. Så den här måste man tyvärr ha för att kunna se hur mycket som vevaxeln inte ligger i linje. Så det är check på den. Så den är tillgjord nu då. Inte beställd från Wish. Den är tillverkad av Moa Glade, amatören. Och sen så har jag ett verktyg till. Och ska jag visa nu. Jag ska berätta också. För att jag sätter upp kameran så här nu. Så ni ser. Sorry. Vinklarna lite. Vänta. Åh. Som sagt, man skulle ju fan med ha en kameraman när man håller på. Alltså, för det är det här som är. Ja, skit i det. Jo, så här då. Så här är ju då indikatorstödet. Eller centrerings. Mätnings bla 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 någonting. Hur som helst, när jag ska pressa isär, det är en sak, alltså ta isär V-partiet, men sen när jag ska få ihop det, det är där jag kommer få problem. Det är därför jag var tvungen att tillverka det här mätverktyget, och sen så har jag gjort en till fixtur som fungerar på det här viset. Det här är då ett, nu ska vi se om ni ser det. Det är 2-i-1-verktyg. Och jag kan säga att det här har tagit en jävla tid att göra. Jag har slipat, borrat, slipat, borrat, polerat och jävlat som fan. Och svetsat. Jag har nästan fan med tömt en hel gasflaska, höll jag på att säga, på att göra den här svetsningen. Sen är inte mina svetsningar så där jättevackra, men det håller ihop i varje fall. Men så här fungerar den. Första sa jag förresten att det var 2-i-1-verktyg. Det gjorde jag säkert, men jag säger det igen. Det är 2-i-1-verktyg. Det fungerar så enkelt som så här. Vi låtsas att det här är verkstadspressen. Så att
I första läget då, när jag ska pressa ihop B-partiet, så vill jag ju pressa ihop det så rakt som möjligt. Så då har jag fyra pinnar här, tappar och massivt stål. De ska agera som guider för V-partiet. Så jag kommer förmodligen då, alltså, ja, lägga ner en V-partis halva först. Sen kommer jag då kunna skruva av. Nu sitter de ju åtdragna i. Eller jag kan inte missa. Fan. Spelar roll. Ni har tid att kolla. Så. Nu ska vi se. Jag får släppa lite på skruvarna där. De är alltså gjorda så att de sitter inte centrerade, utan de är justerbara då, så att när jag kan spänna åt via partiet med de här tapparna så att den är i fixerat läge. Och när jag då har fixerat den undre halvan, så har ju inte den andra eller övre halvan så mycket väg att gå med än att följa de här guiderna. Och sen så kan jag då skjuta på halva nummer två då. Jag tror att ni förstod där. Och sen när jag har gjort det, då kommer vi ju i steg två. Det är ju att mäta av centreringen eller axeln, hur pass rak den är. Och för att justera den, så har jag sett på typ 50-100 videos nu hur andra gör. Och de använder sig av en kopparhammare när de slår, eller ja, de använder sig av en kopparhammare när de ska justera V-partiet. Jag menar så, alltså, de har ju tvungna att slå det rätt för att komma så nära nollläget som möjligt. Oftast gör man det bara på en sida. Men det är ju så att säga ganska små toleranser för att komma till nollläget. Och jag är inte så jävla säker på att jag fixar det. Så jag kom på en egen grej. Och det här har jag faktiskt inte sett. Det är, jag tänkte på det själv att nej, fan, det här borde jag testa. Så jag ska visa hur verktyg nummer två i mitt 2-1-verktyg kommer att fungera. Så jag ska plocka isär pinnarna här, så ska jag visa er hur jag tänkte. Så, då har jag tagit isär den. Då kommer vi till verktyg nummer två på min lilla skapelse här. Och som jag sa då, de kör ju med kopparhammare och slår sig fram till den nollpunkten som de behöver. Och jag kan säga så här, skulle jag försöka, jag tror att jag skulle få stå och mata på den här jäveln i en hel helg och ändå inte komma till nollläget. För det ser, alltså det är så små toleranser att komma dit. Så jag beundrar de som klarar det, alltså de som håller på med det här. Men då gjorde jag som så här, en egen liten konstruktion. Att jag kan rigga fast V-partiet i mitt stöd här. Och sen så är planen att jag kommer att flytta över en indikatorklocka. Kommer vi få modifiera den lite grann. Så att den mäter. Jag ställer in den. Om jag nu ska flytta den 700 delar på den här sidan. Så kan jag då ställa in klockan på nollläge. Och sen pressa med verkstadspressen så mycket jag behöver. För att komma till nollläget. Istället för att slå. För jag menar, jag kan få, som jag sa, slå åt olika håll tills jag ens hittar det där nollläget. Men nu ser jag exakt hur mycket
Jag behöver flytta den och jag kan göra det med hjälp av verkstadspressen. Det var det jag tänkte säga. Så. Ja, jag hoppas det gick att förstå hur jag tänker det. Det var allt för den här gången. Jag sparar själva stora uppdraget att få isär det här och få ihop det till nästa gång. Men nu ser ni i varje fall vad planen är och jag hoppas att det kommer att funka. Jag är helt säker på att det sitter något proffs där ute och tänker att herregud, han gör precis helt fel. Välkommen och hjälp mig. Det skulle uppskattas jättemycket. Nu kör jag så här och så får det bära eller brista. Vi syns om ett tag igen. Ska inte ta lika lång tid på mig den här gången, utan nu vill jag få ihop det här. Superstort tack att ni kollade. Ta hand om er och så syns vi ändå då. Tjingeling på er.